Och välkommen till Dyrs Garage. Eller till Dyrs 206 CC. Isjö. Ingen aning om hur det uttalas. Det här taket fungerar inte, har jag nämnt det för något tillfället. Jag är rätt lack på det taket kan jag säga. Men nu har jag dessbättre fått lite erbjudande om hjälp. Bland annat från en trevlig kille uppe i Helsingborg. Och så visade det sig att hjälpen skulle komma närmare ifrån än vad jag hade trott från början. Så jag behövde knappt lämna Karlapp faktiskt. Och därför att min kära nästan granne, Rikards Garage, han ringde igår och frågade om han fick lov att ge det ett försök att fixa det här taket. Och det, ja, absolut, varsågod. Själv är jag aningen trött på det där taket. Men annars, det här är en fantastiskt fin liten bil. Man sitter skönt i den. Den här läderstolarna jag fick av delplocken i Helsingborg, Jonas där uppe, de är riktigt, riktigt bekväma alltså. Så att, jag har faktiskt en fråga till er också. Om någon av er kör, vad heter sån här Peugeot? Om man stänger av motorn och låter tändningen vara på och sätta på, vrida på halvljuset, viskar det ljus? Alltså viskar det vara ljus i det när tändningen är på och inte bara när motorn är igång? Är det jag helt fel på det? Jag har aldrig ens funderat på det. För att jag fick nedslag på besiktningen nämligen att den inte hade något halvljus. Och det förstod jag inte, för det hade jag ju fixat här. Men det är tydligen bara igång när motorn är igång. Ska det verkligen vara så? Det låter ju jättekonstigt. Men jag ska kolla med Rickard om han har någon erfarenhet av det. Eller om någon av er där ute vet. Ja, men det är för att det är en fransk bil eller något sånt. Så säger han till. Men nu åker jag till Rickard och så får han titta på det här kalaset. Och så får vi se var det landar för någonstans. Det är gutt. Ses där. Ja, har du Rickard, det var snällt att erbjuda dig att titta på min bil. Vad är det som får dig att tro att du ska kunna fixa den? Nej, det allt går att laga. Jo, det är klart jag. Ja. Sen det är ju extra spårande va? När en märkesverkstad inte klarar det. Ja. Och så tar de betalt för det. Då tänker jag, nu ska de få se. Ja. Men jag tror att, alltså jag har ju tappat sugen på att fixa det här taket. Ja. För jag har försökt så mycket, så jag har verkligen ingen lust överhuvudtaget. Ja. Så därför har jag ju bett om hjälp, men jag har ju inte riktigt förväntat mig att hjälpen skulle komma från Karlapp. Nej, eller hur? Det var lite roligt då. Ibland finns hjälp när man tar med. Ja, precis. Ja. Så det var kul. Ja, men kan man hjälpa varandra så är det kul. Ja, det är roligt. Men det var så kul om du kunde få rätt på den. Ja, men det ska jag få. Det är ju, där sitter ju här uppe under här, ja. Så sitter det ju sensorer, det sitter ju hela vägen runt, ja. Mikrobrytar. Jag har alla mikrobrytar, jag har två styrboxar och en pump. Ja. Det jag möjligen misstänker, det är att det har, för det som hände från början, det var ju att jag fällde ju upp taket till hälften, ja. Och så stängde jag av tändningen, det får man aldrig göra, tydligen. Okay. Det visste jag inte. Men det har jag läst sen i efterhand att så får man absolut inte göra, för det är då den inte fattar vad taket är för någonstans. Så då har jag ju hela tiden tänkt styrbox. Ja. Men nu har jag bara funderat på om jag då har stängt av det och en ventil i pumpen har stått i ett givet läge. Mm. Och så har jag bara tryckt ner taket när jag var klar med att plocka, för det var ju för att jag skulle måla det ju. Och så tryckte jag ner taket bara. Du tryckte det manuellt ner? Ja, precis. Ja. Och det finns det ju möjlighet till. Att man kan göra, men man får inte stänga av den mitt i. Du öppnar hydrauliken så du kan, du öppnar en ventil eller? Ja, det sitter där bak, jag ska visa det sen. Men det jag misstänker som en möjlig fel orsak, eller vad heter det, fel källa, det är att när då en ventil har stått i ett visst läge inne i pumpen och jag har tryckt ner taket, så kanske den har gått sönder. På något sätt, att den har fysiskt blivit pressad i fel läge eller något sånt. Så det ligger en pump och så. Okej, du har allt alltså. Jag har allt. Allt utom ett nytt tak. Ja, det har jag också. Faktum är att ska jag vara riktigt, riktigt ärlig så har jag faktiskt tillgång till en hel sån här bil till om det skulle vara. Ja. Och ett tag så var jag inne på att ta den bilen. Och så riva ut allt från den här sätta över på den, för den fungerar taket. Men det är inget annat som fungerar på den. Nej, men...
det ska nu. Jag tror inte det är så svårt. Nej, jag hoppas du. Det är lite som en vindrutetorkare, va? Du måste ju ställa den i noll för att sätta på armen för att den ska stå rätt. Ja, så det är klart. Sen är det ju så att hydrauliken här, den är ju nog inte så smart så den vet exakt vad. Alltså hydrauliken i sig själv. Nej, det tror jag inte. Där sitter ju tryckbrytare, va? Ja. Som känner att nu går det tungt när den går i noll, va? Ja. Så går kanske pumpen någon sekund extra och så stiger trycket i hydrauliken och så stänger han av. Ja. Och sen så har du då någon form av timer då som vet att det ska ta så lång tid att stänga den. Jag tror... Sker inte allt inom den tiden så stänger han av. Det finns en rätt bra beskrivning på YouTube om hur det funkar i detalj. Mm. Alltså bara en rent teknisk beskrivning, för att liksom det är ju ett steg för steg system som den får signal att de här två är öppna. Okej, det är steg ett, steg två. Ja. Hitan och ditan. Allt det här är liksom, och styrboxen är ju den som känner av att alla mikrobrytarna har släppt eller slutits beroende på vad de nu ska göra. Exakt. Men jag vet inte om jag har varit igenom alla mikrobrytare, men jag tror det. Men det, alltså det är egentligen inte jättesvårt. Förmodligen inte. Jag är bara lack på att ja. Men det var ju så sjukt kul om du kunde fixa det. Det var, jag vill bara säga det till deras försvar i Lund, att det var ju inte så att de inte kunde fixa det. Det var ju det att de inte kunde tala om vad felet var. Så att hade jag... Jo, förvisso. Men de kunde ju fortsatt... Alltså hade jag bara fortsatt posta pengar i det. Så, för det ville de ju ha en timme till. Alltså 2000 spänn till. Men de har inte sagt till dig att det är felet. Nej. Som andra ord så vet de ju inte ett dugg. De har inte lärt sig någonting på det de har tagit betalt för. Nej, inte du. Och jag har ju... Det är inte okej. Nej, det är det verkligen inte. Jag har ju inte... Jag har inte fått någon output. Nej. Alltså inte det minsta. Så de kan lika gärna stoppa de pengarna till kaffepengar och köpa tårta och kaffe. Det är inte så att man rör upp en tekniskt sett. Nej, alltså det är inte... De vet inte skit mer än vad de visste innan de började. Nej. Och alltså det som är... Alltså egentligen... Det enda som vittnar om att de rent faktiskt har gjort någonting, det är ju att de har rivit av klädseln där bak utan att sätta sig tillbaka den. Jaså, inte det heller? Nej, men det var faktiskt inte deras. För han sa det, ja, men vi har inte monterat ihop den, för vi visste ju inte om vi skulle fortsätta. Nej. Och så sa det, ni rör inte bilen något mer. Bara ställ ut den, jag kommer och hämtar den, betalar, och så är vår vänskap. Vad betalar du? 2000. 1980. Ja. Så att... Och det var ju bortkastade pengar. Man kan ju tycka liksom, köper du 4 däck så är det lite bortkastat. För det ska alltid vara däck på en bil. Men det här var ju verkligen bortkastat. Vi fick ju ingenting. Alltså. Du får ju mer av att köpa 4 grejer och bränna upp pengar. Ja, bara skicka. Ja, det är ju märkt. Tänk så många pils du hade fått för 1980-spel. Ja, det är närmare 20 backar alltså. Det är det? Ja, det hade varit bra med roll. Alltså. Ja, 15 backar kanske. Jag vet inte. Alltså, jag förstår att man måste ta betalt för sin arbetstid. Absolut. Men jag har ju jobbat mycket med kunder genom mitt företag i många år. Mm. Och jag har väl aldrig tagit betalt om jag inte har lyckats ta reda på vad felet är. Jag tycker ärligt talat att det är fair nog. För det sa de redan innan. Att vi tar betalt den här timmen oavsett vad. Så öppnar de huvuden. 2000 spänn. Det sa de från början. De uttryckte sig inte så explicit, men det var kontentan av det. Och jag skrev på ett papper att jag hade fattat det. Så den delen av det tyckte jag faktiskt var fair nog. Okay. Men det jag inte kunde acceptera, det var att jag inte fick någonting för det. Alltså jag fick inte ens en utskrift från en OBD2 läsare. Alltså det var det minsta man kunde fått ju. Men det är liksom... Jag tycker det är dålig service oavsett om du har förstått innebörden i det de sa eller inte. Kolla här. Vilken skönhet. Och då menar jag bilen, inte Rickard. Fast han är fin. Han med. Du fick rätt på den. Så grym du är alltså. Vad sa du? Jättesvårt. Ja, precis. Ja. Nu fungerar det. Härligt. Du är grym. Som jag har slitit med det möget alltså. Eller, som jag har irriterat mig på det möget. Ja.
Jo, men det är lätt att det blir så. Bilar gott jobbat. Driva inte vansinne. Ja, och så blir det liksom sammantaget med alla andra fel, så blir det sammantaget för mycket. Ja. Och så har den bara fått stå alltså. Mm. Du är grym, Rickard. Ja. Ja. Men, då kan ni köra och köpa glass nu. Ska vi göra? Men nu kom solen fram också. Ja, vad är, vill du berätta lite om vad det var för fel? Ja, det kan ni se i min film. Hoppa över på Rickards garage och titta på vad som var fel på bilen. Jag vet faktiskt vad det var, för jag fick veta det på telefon, men jag säger ingenting. Utan, ja, jag tror aldrig jag hade hittat det där. Inte? För, nej. Nej, alltså jag hade inte tänkt i de banorna. Vi felsöker olika. Ja, det är ju det. Så är det. Problemet är väl snarare att jag inte har felsökt. Det är som, jag har inte samma gå-på-mod som du har. Ja, ja, men det är gött. Ja. Då tar jag den med mig igen. Gör du det? Men du får skjutsa mig hem. Jag ska göra. Jag ska ha min bil. Yes. Tusen tack. Kolla mina herrar och damer. Sol på min danska skalle. Så nu har jag varit uppe på Systembolaget och köpt en god flaska champagne till Rickard. Han vill inte ha något, utan han såg det här som en möjlighet att, jag vet inte vad han såg det som, möjlighet att briljera eller visa vad han, jag vet inte. Men det spelar kvitta också. Det var otroligt schysst av honom att fixa det här åt mig. Alltså jag hade ju mer eller mindre gett upp på den här bilen. Alltså, jag var beredd att köra den rakt ner i Ringsjön. Men nu ska jag köra ner till Rickard och så ska jag lämna den där flaskan. Och sen ska jag hem och hämta frun och så ska vi köra handla glass. Och så hoppas jag inte att det är vädret som är där nu är regn. För i så fall så blir det en kort promenad. Det var så en kort tur ner till Rickard. Så att det är fantastiskt. Så himla snällt av honom att fixa det här. Och inte bara att liksom, jag menar, han har lagt 2 timmar på det skulle jag tro. Och det har jag ju alltså betalat en verkstad 1 timme för att bara felsöka utan att ha fått någonting utav det. Och så kommer min godhjärtade granne och jag erbjuder sig att hjälpa till. Och så har han fixat alltihopa, inklusive transport till och från här, på 2 timmar. Så att det är suveränt. Jaha, du lilla frun. Är det dags? Äntligen. Är det sant? Ja. Efter så många om och men så fixar Rickard det här på 2 timmar. Ja, det är så grymt alltså. Ja, det är det. Och verkligen snällt av honom. Alltså, jag hade ju gett upp på den här bilen i stort sett. Men det är en behaglig liten bil. Du ska få köra den hem sen. Ska jag det? Ja, om du vill det. Ja, får se. För att det är en behaglig liten bil alltså. Den går väldigt fint. Nu ska du få glass. Yay! Bara hoppas att vädret håller. Ja, semestervädret är inte på toppen precis. Nej, det var ju synd att säga. Alltså det vann på rudan här. Fick ju tvätta av den lite och det är helt mörkt där borta. Mm, det ser lite usch. Som tur är så går det relativt kvickt att få upp taket. Ja. Men man kan bara göra det när man står still, så man måste stanna till. I så fall. Men det var ju irriterande att vi inte hade bilen. Där i juni när jag lämnade in den till dem. Ja, när det var så varmt. Ja, det var väl 31 maj eller var det 30 maj där omkring. Mm. Slutet av maj. Så lämnade jag ju in den. Och så var det ju tanken att vi skulle få tillbaka den 1 juni. Ja. Så vi kunde köra till Danmark och kolla på något vad det nu var. Någon sån där bil. Ja, just det. Bilklubben podcast. Ja. Men det är vart. För de avskyr den här bilen. Ja, de tycker att den här är något av det fulaste som finns.
Så därför var jag ju bara tvungen att köra över i den. Men ja, det gick inte som bekant. Så att jag får väl köra över nästa gång. Ja. Och det blir väl till vintern, för jag sitter där med taket nere mitt i vintern. Inte lika kul kanske. I frisörbilen. Mm. Vad var det de kallade den i Danmark? Ja, de sladde i huvudet där du. Ja, lille pudel då. Ja. Fläktar ändå rätt skönt. Ja, det är dejligt. Mm-hmm. AC'n funkar inte i den här. Ja, men det gör ju inget att taket är ner. Nej, och jag menar nu ska den här bilen görs i ordning. På med de sista smågrejerna, listorna och sånt där. Och sen så ska den ställas in någonstans över höst, vinter. Och så säljer vi den till sommaren. Eller våren menar jag. Eller så säljer vi den nu snart. Då får vi se. Kanske blir så glad för den så jag inte vill sälja den. Ja, det kan vara så. Man vet aldrig. Mina vänner, det är glass på Hardis. Trevlig personal, god glass och en cabriolet. Mm. Gott? Jättegott. Äntligen. Mm. Tänk aldrig jobbet bara för att få en glass. Du slapp ju jobbet. Ja, men jag har ju renoverat den här bilen i övrigt. Jo, det har du. Kolla här, i bakgrunden. Och det finns en 206 så kommer det strax en till. Jag ska bort och snacka lite med honom. Med den röda klädseln du har. Ja, det var jättesnyggt. Jag har faktiskt, jag är sponsrad av en bilskrot uppe i Helsingborg som heter Delblocket. Okay. Och de hade en sån inredning, men den var risig. Ja, okay. Men så hittade han den till mig som är den svarta läderinredningen och den är som ny. Ja, ja. Så han kom ner med den. Så bytte ut den. Det är samma inredning i de här som är 206 med tak. Mm. Så det är ganska gott om tillgång till prylar, förutom baksätet då. Det är trist att inte kunna ta in noll. Ja, det är ju verkligen, och du är relativt lång också. Ja, liksom. Det finns ju inte utrymme för en annan kokos där bak ens. Ja, du har satt en högtalare där mot din. Ja. Jag har också byggt steven i den där. Så där ligger en subwoofer i kofferten som är precis går in under taket. Så en stor och fet förstärkare och så nya högtalare runt om. Så att, ja, högtalaren här är kass att köra på en sån så länge. Ja. Men det är standard högtalare så det är inga problem att få tag på. Ja. Så det kan man byta rätt. Hörru du, det var mycket trevligt att få prata med dig. Tack för att du tog dig tid till det. Ja. Tack till dig. Och så får ni ha en god dag. Tack, hej. Har det gått så länge där ute, ses vi snart igen. Chilla vippen. Chili-vippen! Ja, det var roligt sagt!